Så Sam Lucas lite irriterad. Det här var det som hände. Sylvegård och Sam Lucas hade ju en intern dispyt och så knuffar han undan en av linjedomarna. Och det är ju inget bra att göra det. Det är inget bra. Här kommer Sam Lucas att bli utvisad. Och tredje gången den här perioden. Eller åker han rent av på matchstraff. Så blir det. Färdigspelat för Sam Lucas.